Hallå. Då har vi kommit fram till Twitterfiles nummer 7. Och det här är en väldigt viktig Twitterfile skulle jag vilja säga. Det handlar om hur FBI tryckte ner den här storyn om Hunter Bidens laptop inför valet 2020 och därmed påverkade utgången av valet. Man har ju sett sån här polls där ungefär 10% av de som röstar skulle ha röstat annorlunda. Om de hade känt till det här, om de hade trott att det här inte var rysk propaganda, vilket FBI påstod. Så vi hoppar in här. Det är Michael Schellenberger som har skrivit denna. Han skrev den 19 december 2022. Det är 49 tweets, så det är en lite längre variant, så vi får se om det tar ett litet tag. Men det kan vara värt för att få lite förståelse även för den här, vad Hunter Bidens laptop är för någonting. Och vad grejen är med det. Så det handlar alltså om hur FBI och Intelligence Community, alltså de här säkerhetstjänsterna i USA, de påstod att korrekt information om Hunter Bidens affärer, både före och efter New York Posts story, hur de tryckte ner dem. Jag börjar med en liten påminnelse om hur vi i Twitterfiles nummer 6 såg hur FBI försökte utöva inflytande på Twitter, inklusive över innehållet och användarna och data. Men här då i Twitterfiles nummer 7 presenteras bevis som pekar på en organiserad ansträngning av representanter från säkerhetstjänsterna som är riktade mot seniora chefer vid nyhetsbyråer eller nyhetsföretag och sociala medieföretag för att diskreditera den läckta informationen om Hunter Biden både före och efter den publicerades. Så det är lite intressant, man ser hur de arbetar proaktivt med att preppa cheferna så att de ska vara med på tåget när det väl finns någonting att försöka skuffa under mattan och diskreditera. Så har de blivit bearbetade i en viss riktning så att de ska vara lättare att ha att göra med så att befolkningen får den önskade bilden av vad det är som har hänt. Så det börjar i december 2019 när en datorägare eller en datorbutiksägare i Delaware kontaktar FBI om en laptop som Hunter Biden hade lämnat hos honom. FBI beslagtar den här laptopen och här är kvittot då. En räkning till Hunter Biden som Hunter Biden själv har skrivit under. Och här ser vi då hur FBI har tagit hand om den här laptopen och de ska då framträda inför en grand jury. Här har vi den, laptopen och en hårddisk tydligen. New York Post skrev ett antal artiklar om detta. Och här har vi då den som det började med. Här är ett exempel då på artikeln om Bidens hemliga e-mail som man hittade på den här laptopen och som FBI hade fått nys om att de hade fått tag på och därmed ville preppa dem redan långt i förväg. Ägaren av datorbutiken, Mac Isaac, heter han. Roligt namn i sammanhanget kanske. Han hade inte hört tillbaka från FBI. Även om han hade upptäckt bevis för kriminell aktivitet. Så han mejlade Rudy Giuliani som var under FBI:s bevakning vid tillfället. Som han hade varit Trumps advokat. Och det får man ju inte vara för FBI. Rudy Giuliani, han var ju känd som borgmästaren i New York som städade upp där och gjorde det till en riktigt trevlig plats. Jag var själv där
2008 efter att han hade gjort sitt jobb, och jag blev riktigt imponerad. Och dagen före New York Post går ut med storyn så får den här datorbutikägaren ett mejl av Hunter Bidens advokat som just hade fått nys om att New York Post skulle publicera storyn nästföljande dag. Senare sänder FBI-agenten i San Francisco, Elvis Chan, 10 dokument till Twitters chef för sajtintegritet, Joel Roth, genom teleprompter, som är en envägskommunikationskanal från FBI till Twitter. Och Roth svarar "Received and downloaded, thanks". Och nästföljande dag så kör New York Post sin story med explosivt material som avslöjar Hunter Biden, alltså presidenten Joe Bidens sons affärer. Och allt som sades i denna artikel har bevisats vara sant. Men inom några timmar så censurerar Twitter och annan social media den här artikeln och förhindrar den från att spridas och underminerar även dess trovärdighet i många amerikaners ögon, vilket då var av en avgörande vikt eftersom de skulle rösta om ett antal veckor. Så Michael Shellenberger, som har skrivit den här artikeln, han frågar sig varför hände detta? Och vad var det egentligen som hände? Han hänvisar här till en tidigare Twitter-file från den 2 december av Matt Taibbi som beskriver debatten inne i Twitter över beslutet att censurera en helt korrekt artikel. Och sedan den har vi upptäckt mycket ny info som pekar på att det var en organiserad ansträngning av säkerhetstjänsterna att påverka Twitter och andra plattformar. Först är det då alltså viktigt att förstå att Hunter Biden tjänade $10-tals miljoner i kontrakt med företag utanför USA, inklusive sådana som hade täta band med Kinas regering, som Hunter inte gjorde något särskilt för egentligen. Inget riktigt arbete alltså utfördes, han bara håvade in pengar. Och man kan ju också nämna att det har kommit fram nu att han betalade $50,000 i hyra per månad till sin far. Presidenten, lägg ihop det. Och för att visa på den här hur mycket han tjänade så är här en intervju då, länkad, vi tittar inte på den, med Peter Schweizer. Man kan gå till den här artikeln som jag kommer att länka i beskrivningen av denna video. I kommentarerna kan man kolla då. Eller i själva beskrivningen rättare sagt. Men under hela 2020 så förberedde FBI och andra sådana här underrättelsetjänster Joel Roth för att han skulle avfärda rapporter om Hunter Bidens laptop som att det skulle vara en rysk hacka- och läcka-operation. Här har vi en svuren deklaration av Roth som gavs i december 2020. Han deklarerar att sedan 2020, vi ser att det är från en regeringssida, sedan 2020 har jag haft regelbundna möten med Office of the Director of National Intelligence, Department of Homeland Security och FBI och andra då inom industrin, som till exempel man kan tänka sig Mark Zuckerberg. Och under de här mötena så förberedde de dem. De kommunicerade att de förväntade sig hacka- och läcka-operationer som skulle kunna ske då strax inför valet 2020, antagligen i oktober. Och de förväntade sig att individer då associerade med politiska kampanjer skulle vara föremål för hackerattacker och att materialet
skulle då kunna spridas i sociala medieplattformar inklusive Twitter. Och detta diskuterades alltigenom 2020. Och lite intressant då också att han lärde sig under dessa möten att det fanns rykten om att det skulle ha med Hunter Biden att göra. De gjorde samma sak då, ja här har vi det ju, med Facebook enligt Zuckerberg. FBI kom till dem och sa ni bör vara beredda. Vi tänker att det kommer att bli en massa rysk propaganda. Eller nej, vi tyckte att det var en massa rysk propaganda under valet 2016. Och det kommer att vara någon sorts liknande aktivitet nu då inför valet 2020. Men var de här varningarna från FBI baserade på något nytt material, någon ny information som man hade fått? Nej, det var det inte. Elvis Chan, FBI-agenten i San Francisco, han erkände att de inte hade något nytt material alls, utan att det bara var baserat på att det de hade sett 2016, att de kallade det då för rysk propaganda och att det var inför valet 2016, så därför tänkte de att ja, det kunde ju hända igen 2020. Och därför gick de ut och varnade alla de här upprepade gånger. Här står det, basen var att det hade hänt en gång och det skulle kunna hända igen. Ja, fantastiskt. Sådana snillen de är där. Han säger också att i våra undersökningar såg vi inga liknande intrång till det som hände 2016. Men de tänkte att ja, det kan ju hända igen, så varför inte? Ja. Här kommer också frågan, hur många gånger varnade du folk för detta? Ja, han kommer inte ihåg riktigt exakt antal gånger han varnade olika företag för detta. Men det var antagligen ett antal gånger. Men Twitter-cheferna, de rapporterade ytterst lite rysk aktivitet upprepade gånger. Till exempel 24 september 2020 säger Twitter till FBI att de har tagit bort 345 i huvudsak inaktiva konton som hade länkats till en tidigare koordinerad rysk hackförsök. De hade de nådde inte många och hade få följare. Och Twitter debunkade falska påståenden från journalister att det skulle vara mycket påverkan från utlandet på deras plattform. Vi har inte sett något bevis som stödjer det påståendet. Sa de här till exempel. Och det vi sett hittills visar på en småskalig inhemsk ansträngning av små troll. Ja, och här ser vi FBI återigen diskreditera en news story om att vita nationalister poserar som Antifa och uppmuntrar till våld på Twitter. Så det är inte Antifa som gör detta, nej, de stöttar ju en global kommunism, så det är ju inte fallet, utan det är ju vita nationalister. Ja, och FBI frågade även om en Washington Post-story om påstått utländskt inflytande i en pro-Trump-tweet. Och då säger Twitter att, eller Joel Roth på Twitter, att artikeln den har många insinuationer, men att de inte sett något bevis på att det var fallet här. Men i själva verket att det fanns mycket starka bevis som pekade i den andra riktningen. Ja, man kan gå in och läsa de här i detalj om man känner för det. Det var den här artikeln då, svarta röstare utsätts för en desinformationskampanj
som påminner om den ryska playbooken från 2016. Ja. Det är inte första gången som Twitters Roth har sagt emot FBI. I januari 2020 så motstod han FBI:s ansträngningar att få tillgång till Twitters data utanför en vanlig sån här search warrant-process. Alltså där de har fått tillstånd helt lagligt att göra det baserat på att de hade någon grund för det. Men det är inte så mycket som FBI bryr sig om egentligen, utan de vill ju bara ha tillgång till en massa data. Oavsett vad lagen säger. Om det är möjligt. Här ser vi hur han svarade då. Men trycket hade ökat. Han fick ett mejl här att de har sett upprepade ansträngningar av intelligence community, alltså underrättelseapparaten, att pusha dem, att dela med sig mer och mer info angående sin API, alltså så att de andra ska få tillgång till deras inre data. De försöker överallt de kan och pushar, står det i det här mejlet. Inklusive genom att viska till tjänstemän i kongressen. Upprepade gånger ber FBI Twitter om bevis på inflytande från utlandet och Twitter svarar att de inte har funnit någonting nämnvärt. Vi har inte identifierat någon aktivitet ännu som vi skulle kalla för detta eller som vi ens skulle flagga som intressant i den här kontexten. Och det var också Joel Roth som skrev det. Förutom Twitters pushback, eller trots Twitters pushback, så upprepade FBI ett flertal gånger sina förfrågningar om att de skulle få tillgång till data, även om Twitter hade gjort det klart och tydligt att de inte ville dela med sig av detta utanför de normala lagliga kanalerna. Men sen i juli 2020 arrangerar FBI:s Elvis Chan så att cheferna på Twitter ska kunna få ett tillfälligt top security clearance. Att de alltså ska få tillgång till hemligstämplat material så att FBI ska kunna dela det med dem om hoten inför valet. Så de började redan i juli 2020, 4 månader innan valet, att preppa cheferna på allvar genom att ge dem tillgång till hemligstämplad information. Och man kan ju tänka sig att den är hemligstämplad för att den kanske är falsk. Och i och med att de signerar ett non-disclosure agreement så får de inte säga vad det var vad de fick. Inte i första taget i alla fall. Den 11 augusti 2020 delar FBI:s Elvis Chan information med Twitters Roth som har med en rysk hackingorganisation att göra, APT28, genom den här säkra envägskommunikationskanalen Teleporter. Ja, här ser vi den. Och nyligen så sa Roth till Kara Swisher att han hade blivit ledd att tänka på den här ryska hackinggruppen APT28 före nyheten om Hunter Biden-laptopen kom ut. Och när den väl gjorde det då började han tänka att här ringer det klockor om APT28. Så det gjorde de ju bra, de uppnådde sitt syfte där, Twitter. I augusti 2020 frågar FBI:s Chan om det finns någon där som har sån här top secret clearance. Och någon nämner då Jim Baker. Och Chan svarar att hur kunde jag glömma honom? Vilket är lite märkligt eftersom det är hans jobb att hålla koll på Twitter och jobba med dem och att de hade varit kollegor dessutom på FBI. Vem är då Jim Baker? Det har vi ju hört tidigare i de här Twitter-files. Att han är före detta General Counsel
för FBI. Han var det mellan 2014 och 2018 och han var en av de mest inflytelserika gubbarna inom den amerikanska underrättelsetjänsten. Han hade varit i och ur regeringar i 30 år. Han hade tjänat vid även nyheterna som CNN och och nu Bridgewater och Brookings har jag inte någon större koll på, men det står ju där vad det är för något. Här har vi hans CV då i princip, men det är väl kanske inte sådär jätteviktigt att gå igenom det i detalj. Men vi såg där i alla fall att han hade sin CNN-grej om vi tittar högst upp på skärmen, och han var på FBI, Assistant General Counsel for National Security. Ja, det är en lång lista. Och när han var General Counsel för FBI så spelade Baker alltså en central roll i att internt argumentera för att undersöka Donald Trump baserat på de här claimsen som var om rysk hacking, och att Trump då skulle vara en liten docka i Putins händer. Men han var tydligen inte den enda FBI-chefen som var inblandad i Trump-undersökningen som hamnade på Twitter. Även Dawn Burton, som till och med var chef för FBI. Nej, han var Chief of Staff för FBI över huvudet, James Comey, som initierade undersökningen av Trump. Han kom till Twitter 2019 som Director of Strategy. Han stötte alltså strategin, tog fram den. Och 2020 var det så många före detta FBI-anställda som jobbade på Twitter att de hade skapat sin egen privata Slack-kanal. Och ett crib-sheet dessutom för att välkomna nya från FBI som börjar jobba på Twitter. Ja, här ser vi det. Ja. Och ansträngningarna de fortsätter för att påverka Twitters Joel Roth. I september 2020, 2 månader innan valet, deltog Roth i en övning vid Aspen Institute som handlade om en potentiell hacka och dumpa operation relaterad till Hunter Biden. Hur kunde de veta? Tänk att de har så bra kristallkulor. Målet var att påverka hur media täckte det hela, hur de rapporterade om det, och även hur social media skulle gå med på att låta det spridas bland allmänheten. Här är då scenariot. Det är någon anonym webbsida påstår om Biden Crimes, det ser lite suspekt ut. Hunter LOLs. Ja, då det drar ju ner det lite grann, va? Så framas om man leds in att tänka på att nej, men det här är ju bara bord liksom. Och sen en månad senare hände det i verkligheten, fast det var inte båg. Så kan det gå till. Det är ju lite intressant att se hur de jobbar. Ja, Burisma, det var ju till och med det som det handlade om på riktigt. Att han var med i styrelsen där och hovade in en massa pengar utan att göra någonting. Precis som i Kina. Enbart baserat på att han var presidentens son. Så det är en ganska utbredd korruption där inom Biden-familjen kan man ju säga. Organisatören för detta event var Vivian Schiller som var före detta vd för NPR, som är någon form av allmännyttig radiokanal, ska det föreställa då.
inte så vinstdrivande och ganska vänsterlutande. Men de är ju fortfarande mainstream och kontrollerade. Så det är ju sällan de rapporterar sanningen. Det var även före detta nyhetschefen vid Twitter. Före detta någon allmän manager för New York Times och före detta någon digital officer på NBC News. Och deltog, det gjorde även Facebooks Head of Security Policy och sådana här erkända nationell säkerhetsreportrar för New York Times och Washington Post. Bland annat. Och i mitten av september 2020 så hade Chan, alltså Elvis, jag gillar att säga hans namn, jag vet inte varför, men så är det, satt upp en krypterad meddelandetjänst så att anställda på FBI och Twitter kunde kommunicera med varandra. Och de gick med på att skapa ett så kallat virtuellt war room för hela internetindustrin och FBI och Office of the Director of National Intelligence, eller ODNI. Så att de här underrättelsetjänsterna skulle kunna underrätta dem om vad de skulle tillåta och inte. Och sen ber FBI om att få ge en hemligstämplad genomgång för Jim Baker utan att några andra anställda på Twitter får närvara. Inte heller Joel Roth. En månad innan den här laptop-storyn kommer ut. Och när den väl kommer ut och New York Post har publicerat den här storyn om Hunter Biden, då säger Roth att det är inget klart övertramp av våran hackade materialpolicy. Det är inte heller någon tydlig, det bryter inte tydligt mot någonting annat heller. Men han säger ändå att det här känns som en subtil läcka, en operation då. Han har ju blivit preppad att tänka att det var någon rysk läcka. I sina regelbundna möten med FBI. Det är ju ganska anmärkningsvärt att det här händer. Att det är så här det funkar. Så det är ju intressant att få här nu då svart på vitt på hur det har gått till egentligen. Och Baker svarar till Roth. Och han insisterar upprepade gånger på att det här materialet om Hunter Biden, det är antingen fake, hackat eller båda. Och en klar och tydlig överträdelse av Twitters policy. Han gör det över mail och även i ett Google-dokument den 14 och 15 oktober. Här har vi det. Och i gamla fina FBI manér då så är det privilegierat och konfidentiellt, den här informationen. Ja. Var det i en mailkonversation. Men man kan inte tro att Baker själv tror på det han sa. Att de här var fejkade eller hackade. För New York Post hade inkluderat en bild på kvittot. Eller på den underskrift av Hunter Biden själv. När han har lämnat in den här laptopen. Och även en kallelse som FBI hade skickat ut. Som visade på att myndigheten hade beslagtagit laptopen i december 2019. Här ser vi då, de säger att, som vi sa tidigare också, en laptop och en hårddisk. Här har vi då den här subpoenan. Och här är Hunter Bidens kvitto och underskrift. Och FBI själva hade antagligen tagit ett fåtal timmar bara att bekräfta att laptopen verkligen hade tillhört Hunter Biden. Men det tog bara ett fåtal dagar för journalisten Peter Schweitzer att bevisa det. Och länkas då till ett videoklipp. Det kan man titta på själv om man vill.
genom att följa länken till den här serien tweets på Threadreader. Och vid 10-tiden på förmiddagen hade cheferna på Twitter köpt att det var en hack and dump, hela den här storyn. Joel Roth skriver att det som experterna säger, det låter sant, och det är att det var en hack som hände separat, och de laddade det hackade materialet på den här laptopen som magiskt hamnade på den här shoppen i Delaware. Och samma dag arrangerar den här Baker på Twitter, om han nu verkligen jobbar på Twitter, han kanske var bara ditplacerad av FBI, vem vet. Han arrangerar ett telefonsamtal hur som helst med Matthew Perry, som satt som General Counsel för FBI när han var på det kontoret. Och den här inflytelseoperationen, den övertygade cheferna på Twitter att Hunter Bidens laptop inte kom från en visselblåsare. Och det var någon där som länkade till en artikel på The Hill baserat på en Washington Post-artikel från den 15 oktober som ville göra gällande att Giulianis läcka av laptopen hade någonting att göra med Ryssland. Ryssland. Ja, det är värst vad de hackar de här ryssarna, va? Här är den här artikeln om Giuliani, som var väldigt erkänd och väldigt populär. Han började svartmålas över natt. Att han då skulle vara utsatt för någon rysk kampanj. Och del av det, medvetet eller omedvetet. Och Washington Post, de skriver att Vita huset, de hade varnat. Eller att Vita huset hade varnats om att Giuliani var mål för en rysk intelligens eller underrättelsetjänstoperation för att mata Trump med desinformation. Så det är ingen ände på propagandan direkt. Det finns också bevis på att FBI-agenter varnat folkvalda om påverkan från utlandet med det primära målet att läcka informationen till nyhetsmedia. Det är alltså så de jobbar. Det är ett politiskt trick, ett smutsigt sådant, som används för att skapa en uppfattning av att någonting oegentligt har ägt rum. Så det som hände då, det var i 2020. Då briefade FBI senatorerna Grassley och Johnson och hävdade att bevisen om rysk inblandning, att det fanns bevis för rysk inblandning i deras undersökning av Hunter Biden. Denna briefing, den gjorde de här senatorerna upprörda för att de sa att detta gjordes med syftet att diskreditera deras undersökning. Och ja, det krävs väl inte någon rocket scientist direkt för att dra den slutsatsen. Den onödiga briefingen av FBI, den försåg demokraterna och liberal media med ett verktyg för att sprida deras falska narrativ att vårt arbete avancerar rysk disinformation, skriver de. Amerikanska senaten i augusti 2022. Ganska uppenbart vad det handlar om, men det är också väldigt intressant att se hur de jobbar. Så man får vara väldigt uppmärksam när man läser nyheterna. För det är ju inte alltid de är helt korrekta. Där ser man att de skrev att angående det som var substansen i dessa möten, så bestod den huvudsakligen av information som vi redan kände till och information som inte hade med vår undersökning av Biden att göra. Vi klargjorde för er vid denna briefing att det inte var relevant för vårt arbete
Och ni svarade att ni inte försökte, ni försökte inte att påverka eller lägga er i eller förhindra undersökningen på något sätt. Vi klargjorde också att vi var oroliga för att briefingen skulle vara föremål för en läcka som skulle kasta ett falskt ljus på vår undersökningsfokus. Så de sa det till dem redan då när det hände. Och den 1 maj 2021 så gjorde Washington Post just det. Och så gjorde annan mainstream media också under loppet av deras undersökning som falskeligen smackade på etiketten att deras undersökning den bara promotar rysk desinformation. Så var det alltså inte. Man kan läsa det här i mer detalj om man vill. Det rekommenderas förstås. Och den dåvarande FBI General Counsel Jim Baker som jobbade på Twitter, han undersöktes 2 gånger 2017 och 2019 för att ha läckt information till nyhetsmedia. En story i Politico som är länkad här. Där står det: du säger att han är under undersökning, en kriminell undersökning. Det är därför ni inte låter honom svara. Fråga Meadows. Svaret var då ja. Och Politico, för de som undrar, det är en vänstervriden mainstream media. Och i slutändan så skriver Schellenberger här att FBI:s påverkanskampanj riktad mot chefer vid nyhetsmedia, Twitter och andra sociala medieföretag, den fungerade. För de censurerade och diskrediterade Hunter Biden laptop-storyn. I december 2020 skickade Baker och hans kollegor till och med ett tack till FBI för deras arbete. Och FBI:s påverkanskampanj den kan ha hjälpts av det faktum att de betalade Twitter miljontals dollar för det jobb som krävdes av dem. Så de hade fått in 3,5 miljoner dollar i princip sedan oktober 2019 i början av 2021. Så det var ju en slant, 35 miljoner, 40 miljoner kronor på lite drygt ett år. Skattebetalarnas pengar. Det går ju alltid till något vettigt, eller hur? Och det står här även att trycket från FBI på sociala medieplattformar, det fortsätter. I augusti 2022 förberedde chefer på Twitter sig för ett möte med FBI vars mål var att övertyga oss om att producera mer FBI Emergency Disclosure Requests. Att de skulle producera mer material i händelse av sådana. Och det skulle då vara en olaglig undersökning i princip. Eftersom de gör det utan att ha några bevis eller ha fått tillstånd. Och angående det här, vad som har framkommit om vad dessa chefer och högt stående människor inom FBI gjorde på Twitter, så sa Jim Jordan, som är en kongressledamot från Ohio, att det verkar som att regeringen hade en desinformationskampanj mot We the People, som de kallar befolkningen, alltså folket, eftersom det står så i den amerikanska konstitutionen. Den börjar med det, We the People. Och det är ju en ganska bra början om man som folket inser att våra intressen, de är ganska lika egentligen. Även om man försöker dela upp oss och separera oss på alla möjliga sätt som ras, ålder, kön och så vidare och så vidare och så vidare. Och den här artikeln avslutas med att alla som läser Twitterfiles oavsett politisk orientering
de bör dela den här oron som Jim Jordan ger uttryck för här. Och det var den här artikeln det. Twitter Files nummer 7. Så jag hoppas att det gav lite ljus på vad det hela handlar om och vad Twitter har haft för sig egentligen, och kanske framförallt vad FBI har haft för sig, som det verkar komma därifrån, från underrättelsetjänsterna. Så till nästa gång, ha det så gott.